Hallå mina vänner, allt är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra och idag är vi på väg ner i La Morale Headquarters för att vi ska köta vidare storyn. Vi håller på och försöker få El Tigre, The Legends och La Morale att joina vår cause och joina Libertad så vi kan köta massa uppdrag med dem. Vi har Gilberto som snackar om favor. Vi ska talk to El Tigre. Vi har ett uppdrag för honom där vi ska rescue a missing member of 67 Revolution. Carlito. Okej, vi ska rädda Carlito. He's at the Museum of the False Revolution. 1700 meter bort. Här borta. National Treasure. Ett museum här alltså. Och ett race. Okej, vad sägs om att vi kör en dikarera alltså? Det är Far Cry 6 idag mina vänner. Vi håller på att köta main story. Det är fett nice. Jag är taggad alltså. Det ska bli lite kul. Som alltid, världens tack till alla er som kollar på de här videorna och supportar dem. Det betyder fett mycket. Jag uppskattar verkligen till 1 000 000%. Och vi har en fin dag i Far Cry idag. Det är en grej som jag saknar med Far Cry 6. I att jag önskar man kunde typ så här gå och vila vid en campfire. Eller så här vissa läger man kunde gå och vila för att göra till dag. Det är jättejobbigt. Alltså jag gillar spelet när det är mörkt. Alltså det är soft. Men så här, man vill kunna välja. Man vill kunna välja när det ska vara dag. För nu när det är dag. Alltså det är så nice. Okej, vi är framme i museet. Oj, det är en tank här. El Tigre. Ursäkta. I'm at the museum. So am I. Oh, det är vapen in också. If you want to see photographs of us when we were young and dumb, put your gun away and walk in like a turista. Walk in like a turista. Okej, så att vi ska liberate Carlito. Någon som vet vart han är någonstans då? Kan vi kasta in på den här snubben? Jag vill testa. Haja! Oj, rest in peace, brother. Har vi... Kan vi kastkniva honom också? Haja! Åh, oh, rest in peace. Och han med. Haja! Okej. Okay. Skjut han istället. Jag kan inte kastkniva alla. Åh! Oh. Haja! Nej! Haja! Nej! Haja! Okej, okay, så. Oj, där är Carlito. Är det där? Jag tror att det där var Carlito, va? Jag ser... Är det där Carlito? Är han en missi... Oj, vad gjorde jag? Oh my god, det var inte vad jag menade, men det var ascoolt. Pajar den. Jag missar så mycket. Kom igen. Kan vi... Ja, men skjuta. El Tigre! Is Carlito a fucking tank? Por supuesto. What were you expecting? Is Carlito? Carlito? Aha, Carlito är tanken. Det är inte en människa. Aha, okej, okay, nu är jag med. Okej, plocka, vi har något read. Har vi hämtat något vapen här, collect. Vad för vapen är det? Noblesse oblige, en rifle. Okej, okay, very nice. Okej, okay, jag trodde Carlito var... Är det El Tigre som är nere? Jag trodde det var det som Carlito som sprang. Carlito är en tank! Repair! Okej, okay, ta och plocka gasolin, plocka parts, plocka allting här. Okej, okay, kan vi reparera... Repair. Repair Carlito. Reparera Carlito. Ej, vad nice! Jag visste inte att Carlito var en tank. Okej, okay, ändå kul. Bra grej. Jag hoppas ingen såg mina missade skott där på han generalen innan. Det var ju knas. Okej, okay, ska vi köra eller ska vi... Vem gör vad där? Enter his driver. Okej, okay, jag antar att vi ska... Hoppa upp. Repair. Så, okej. Okay. Okej, okay, antar att vi kör och sen så skjuter El Tigre. Okej. Okay. Låt oss spränga oss ut. Okej, okay, of course. El Tigre knows where he's going. Oj, det kommer... Oj, vi eldkastare. Okej, okay, är den bra då? Den verkar skitbra. Oj, den är grym. Oh my god, eldkastaren är starkt bra. Okej. Okay. Level 15. Thank you. Okej, okay, vart ska vi? Left on the road. Okej. Okay. Till en bro ska vi till. Kan vi... Ah, jag missade. Okej, okay, så att vi har både eldkastare och en vanlig liksom så här tankkanon. Kan vi... Okej, okay, eldkastaren är typ mycket bättre än förväntat mig. För när jag såg väl eldkastare, jag bara, ah nej. Men den är typ asbra. Kan vi... Ah, vänta, kan vi... Funkar det här? Ah, inte riktigt alltså. Okej, okay, kan vi bara köra av dem eller? Oh, det kan vi. Vi har en helikopter där. Vänta med att skjuta tills vi har garanterad träff. Jag tror vi träffar den. Okej. Okay. Kör. Jo, kolla helikoptern på kartan. Den är vit. Den är inte röd längre. Kan vi springa den? Okej, okay, kör över. Okej, okay, det går att köra över den. Jag vet inte hur den här tanken mår, alltså, men jag hoppas den mår bra. Kom igen. Kör över. Hej då, Carlito! Okej. Okay. Drive Carlito. I need to get Carlito to the cave in one piece. Nothing can stop us. Kör. Vart ska vi? Ska den grotta, eller? Är det hit, eller? Alltså, jag vet inte vad som händer när tanken med den. Jag bara köttar. Vi kör över allting, kör.
Gud vad fint, alltså kolla Far Cry 6 är så fint det spelet. Bara kolla på allt ser ut därifrån. Är det där en blåa Libertad Flare eller? Jag tror vi är framme med Libertad HQ nu, kolla. Det är någon fiend här framme dock. Sorry bro. Tjena, en till där. Okej, eldkastan var jättebra. Carlito var över förväntan. Helt ärligt. Jag vet. Tack. Vem är Lobo? Listen, I love another story about you, Lobo, the legend Lobo. But I'm busy right now. Åh nej, hon är mortar. Det verkar som att köra över typ det enda som funkar med den. Ser ni att jag skjuter den här stora tankkanonen på dem, men det typ funkar inte. 8 vehicle scrap. Help you against Carlito. Okej, vi har en till. För kolla, jag träffar dem med den här tankkanonen och sen så eldar de lite, men det typ funkar inte. Alltså det verkar vara... Kan vi... Oj, det står någon grabbar. Kan vi... Så... kom igen Carlito! Jag vet inte, jag tror vi kommer kill Carlito, alltså, för jag kör ju bara sönder alla tanks, eller alla bilar som åker vi. Kolla, för jag krockar dem, det hjälper, alltså såhär, skjut dem, det hjälper inte. Det är bara krockar dem som funkar. Oj, är vi framme eller? Kolla, här är grottan tror jag. Nice. Get the tank in the cave, let's go, in i grottan. Rapido! Nice, Carlito räddad alltså. Ändå soft uppdrag. Det var kul att gå och snor Carlito. Jag var inte beredd på att få en tank. Carlito. Kan vi få en Carlito counter på 37 eller någonting som är uppe nu säkert. Alltså. Bara på de här typ så här 7 minuterna vi har kört. Ser lagom rädd ut. Oj, hade den en kill counter på sidan eller? Skjutit ner 3 plan och... Vem är det? Nej, där vänder oss eller? Ah, det är Lorenzo. Tigre. You came. What the fuck is he doing here? Tigre. Jag är strip. Mi compai. 3 plan. How many years since you've been down this mountain? Too many. Carlito and I, we have a lot of good memories. Time to make some new ones. You should join us, hermano. War is over when we are all free. Hey, okay, nice, no. Come on, it's gonna be good. I'm good. Come on. Okay, fair enough. Good stuff, mina vänner. Okay, så att Lorenzo är med oss, Carlito är med oss. Operation completed, national treasure. Very nice. Carlito! Ah, jag gillar Carlito. Det där är... Nu är vi 45 gånger som jag sagt i avsnittet. Men jag gillar... Han är... El Tank Charm. Åh, oh, vi låser upp en liten El Carlito Charm till våra vapen. Kan vi equipa den då? Use Workbench. Primary Weapon 3, den som är SQS'en eller? Här då. Select. Och sen så tar vi Charm. Vi låser upp en El Carlito. Se till när ni ser den. Här. El Tank. It's small, so you're definitely not compensating for anything. Ändå kul. Kan vi se den hänga på vårt vapen eller? Kolla, där är Carlito. Okej. Okay. Har vi... har vi ett mission här står det? Här är ett mission. Eller är det någon... en checkpoint? Ja, ah, det. Good stuff. Är Carlito våra nu eller? Vi kan köra någon ut som koll på kartan. Okej. Okay. Vi ska inte göra det. Jag känner att vi har kört nog med Carlito för idag alltså. Jag är rädd för att spränga sönder honom. Den är bra. Åh, nej, nu är det mörkt ute. Oh no, creepy stuff. Carlito är bra, men det är bara att den är väldigt, väldigt scary. Alltså så här, den var bra på att köra över, inte så bra på att skjuta, tyvärr. På väg till ett uppdrag med Jelena som heter Room Service. Hello, Room Service. Någon som blir interrogated, någon Hugo. 870 meter bort är någon som blir interrogated at the hotel. A loose-lipped guerrilla named Hugo. Okej, okay, så att någon som inte har superkoll på... Han är inte så jättebra på att keep his mouth shut. Okej. Okay. Jag vet inte, ska vi gå och rädda Hugo eller ska vi gå och kaboom? Nej, vi ska rädda honom. Det känns inte så libertad att gå kaboom på Hugo alltså. Jag tror vi ska rädda honom då.
Okay. Yelena mentioned the truck leaving the delivery yard so it could help me get there. Alltså Yelena, brorsan, du, jag... Alltså jag är Tom Cruise, vi har löst det här. Okej, jag missade. Oops. Okej. Pinga. Vad händer? Dentists were always late. Oj. Okej, oj vad fina vi har här. Oj, han ser oss lite. Kan vi gömma oss in the shadows eller? Gamla Rasmus-låten. Stop the interrogation. Vart är det jättemycket finare? Skojar du? Alltså, du, kolla på kartan. Det är stört mycket fint. Oh my god. Är det sant? Okej, kan Uluso... Uluso gå och döda honom först då. Det är jättemycket finare. Har vi... jag tror vi behöver tänka om. Jag tror vi behöver... Ja, vi kommer inte kunna snika där. SKS. Ingen idé. Vi behöver... Minigun tror jag så. Vad är det här? Sink or swim. Inspect. Vi har den att välja på. Eller så har vi MG21. Jag tror vi kör en... Jag tror vi kör en sink or swim då. En sån här. Jag tror vi får göra det alltså. Ja, hur mycket skott? 100 skott har vi. Okej. Okay, och sen har vi någon arsenal här. Kan vi välja någon sån här? Tre dår. Ska vi välja någon... Saboteur. Create balancing points and gas. Ja, okej. Okay. Eller EMP-pulsen här. Explosive rings... Okej, det låter inte så dum. Rockets eller by boosting your speed. Nej, vi kör poison gas. Equipar den här. Okej, är redo? Först och främst, vi börjar gå fram här. Gå fram här. Och så skjuter vi poison gas. Skjut. Skjut. Skjut, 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 skjut. Kom igen, kom igen, kom igen. Och sen bara skjuta. Skjuta. Där är the dentist. Plocka honom. Ah, det är så svårt att skjuta med den här. Och sen skjuta. Oh my god. Oj, jag blev skjuten från någonstans. Där. Jag är en camper. Kan vi bara bränna, bara kötta. Kötta allt. Kan vi, har vi granater? Nej, jag har någon sån här. Kan vi? Kom igen, skjut så. Oh my god, vad dåligt avnet där. Okej, okay, Olose plockar, tack. Har vi, så. Kom igen. Har vi någon till? Där är någon borta. Vi har någon poison grenade, kan vi kasta den på honom? Vi har, men. Fick han. Okej, okay, we're good. Vi har helikopter, helikopter. Kan vi skjuta ner med... Kom över, kom över. Welcome. Goodbye. See ya. Nej, no, okej, okay, erkänn. Alltså, sorry, men det där var ju taktik. Hugo, gracias. Sittar han ner där. Come here. Vart är Hugo någonstans då? Har vi räddat honom alltså? Var någon Hollywood-inspelning med stackars Hugo som blev interrogated? Jesus Christ, som hade green screen alltid. Det har varit nya... Det har varit nya ställa, alltså. Grand Hotel. Göra vision. Vem är det här då? What do you want the people of Yara to know about the conflict? Conflict? It's business as usual. Look, in spite of all the rumors going around, there's no war. At least not here in Eastern Yara. Uh-huh. Am I right, Admiral? This is not a war. Yeah. Oj. The criminals of La Libertad will be stopped. Yeah. There are few, we are many. You hear that? And... Libertards? This means chica. She means business. Oh, and cute. What about the violent gang known as La Moral? Anyone who attacks Yara's military or a business interest is not a true Yaran. My strategy... And I helped her with the strategy. I've got decades of experience. I ran a security firm. Oh. The East is safe. Am I right? Right. Okay, we must... we must do other matter, so... Okej, okay, vi måste pagga dem. Jag ser fram emot det. That's a cut. I gotta go. Señor presidente. Oj, Castillo. Admiral Benitez. If I could ask, how is it that a group of school children in El Este are inflicting the highest number of active duty casualties of this war? Admiral? They have support from Libertad and the Legends. I've always taken a personal interest in your career. Handpicked you out of the academy. But make no mistake, there were more experienced, more qualified, and more intelligent officers in line before you. You stood out for one simple reason. Sí, señor presidente. You were a woman in uniform. And now you could be the highest ranking woman ever. Have her head on a pike. Gracias, señor presidente. Oj. Oj, åh nej. Åh nej. Higher!
Åh, är det där fortet? Är hon på fortet nere i södra delen av kartan kanske? Det såg ut som det var. Jag vill jättegärna panga henne. Alltså, det vore nice. Hon och den här andra weird amerikanska duden. Vad heter han? McKay. Jag tror det heter McKay, ja. Hotel, motel, holiday inn, keep. Don't be shy, I don't bite. Hello. Okay. Oh my god, Gilberto, hur gick du? Oh, hans ben, my god. Okej, låtsas som inget är. Vi tell you the plan med Yelena. Assassinate Admiral Benitez. Åh, ja. Och vi får Carlito ifall vi find Benitez, kill her. Låt oss. Alltså, låt oss. Harpoon operation. Okej, vi ska rendezvous 2000 meter. Är det? Ja, det är där borta. Det är det, för det var den här anti-aircraft site vi inte kunde nå innan, alltså. Okej, så att det är dit vi ska. Okej, låt oss airdroppa ner här. Very nice, mina vänner. Very nice. EMP gadgets can easily disable security devices and vehicles. So use them. Okej, chefen. Okej. All right, spännande, alltså. Så att vi är på väg dit. They're on the beach on the south tip of Sierra Perdida, preparing for the attack. Men jag vill inte attackera på natten. Nej. Okej, jag får gå runt och köra lite sidequests något tills det blir dag, då. Det var väl synd. Typiskt Far Cry 6. Så här, jag gillar natten, men så här, det här uppdraget, jag vill inte attackera. Jag vill inte, det är inte samma känsla att attackera på natten. Man vet att det ska vara en sån här storma, vi ska byta vår Supremo. Man vet att det ska vara en sån här storma stället på dagen grej liksom. Så att det är lite synd att de kör på natten. Okej, okay, låt oss mötas här sen när det är dag då. Typ en kvart senare alltså, och det börjar bli morgon. Jag har överlevt natten, tagit och köttat och tagit någon bas och chillat lite runt. Vi är på väg ner alltså. Vi ska panga, vad heter det? Martinez, eller hur? Vi sätter dem så. Benitez. Vi ska panga Benitez. Jag vet inte, vi får se vad vi gör med amerikanan där, för vi kommer panga honom också nu. Once the attack starts, we can't leave until Benitez is finished. Okej. Okay. Oj, wow, vi är ju värsta attackbåten här allting. El Tigre, hey, vad nice. Okej, okay, we're waiting for you. My baby Tigre. Jag gillar honom alltså. I'm just happy everyone is getting along. You did this. Back in 67, it was Santos who could bring the people together. Today, you have that magic. So, I'm Santos? No. You are me, the Fist. Now, before every mission, I find that if I imagine myself accomplishing it, I will accomplish it. There. I just imagined us destroying the Navy. We doing this? You kids today. You're so fast. I'm playing with them. Take in this moment. We'll change in a couple of hours. Okay. The world will change in a couple of hours. Ifall de gör till natt nu kommer jag gråta, för jag har väntat på att det skulle bli dag. Hur attackerar vi då? Nej, blir det natt? Jag som har väntat på att det ska bli dag. Var det Carlito? Hur går det för oss? Blev Daddy träffad? Vad är vi med om? Vad är vi med om? Vad är det här för krig? My god. Okej. Okay. Escort Carino the Carlito, the tank. Okej. Vi har så mycket folk här. Kampanja. Jag uppgraderade medan det var natt, så uppgraderade så att vi satte på fire bullets på vår rifle också. Jag vet inte ifall det är bra eller inte, men... Vi får testa. Oh my god, vad de springer. Gud. Kan vi... Åh. Oh. Skjut. Ja, varför ringer Lorenzo oss nu, brorsan? Man är väl lite upptagna. Pagga här med explosive bullet. Nice, snyggt. Oj, är det någon som... Öppnar de dörren, eller? Oj, är det någon som gömmer sig där? Jag såg inte. Det är någon som står där. Kom igen, titta upp. Kom igen, titta upp. Brorsan, titta upp. Nej. Kan vi? Okej, kan vi bara springa här och... Haja! Oj, okej, bara skjuta. Jag ska inte försöka göra några cool manövrer eller någonting. Kör dit, in med Carlito. Kan vi köra vår... Oh, nice. Kan vi köra... Jag vet inte vad vi borde göra, men köra vår... Vad heter det? Vår Supremo. Eller? Är det värt det? Jag vet inte hur många fiender här. Vi har en Supremo vi kan köra. Jag tror det är värt att köra den. Kom igen. Åh, det är massa fin där. Nej. Åh, spring. Heal. Hila. Jag måste heal upp. Okej, okay, escort Carlito tank 68%. Är det hans HP eller är det hur långt han har kommit? Kan vi panga honom? Vi har dåligt med skott.
Vi har dåligt med skott alltså, ser ni? Kan vi byta över till den här? Vi behöver mer skott, vi behöver mer ammo. Kan vi få ammo någonstans? Nej, vi behöver. Det gick ju sämst med vår... Har vi någon ammo? En uran, det är inte det vi behöver ha brorsan. 50 depleted uranium, det är inte det vi vill ha just nu. Vi behöver skott. Vi behöver se vart vi har... Vet du, kan vi kasta upp en C4 här? Vi har en anti-aircraft. Nej, han inte. Gud, vilket kaosuppdrag där det är. Här är lite brorsan, hjälp oss alltså. Jag var inte beredd på att det var sånt här kaos där uppdraget. Jesus Christ! Vad händer? Vad såg hon? Jaha, hon hoppade in innan det var för sent. Vilken hjälte ändå. Okej, så att nu är vi utanför och Carlito är... Carlito är utanför, vi är innanför, fast ensamma. Okej, okay. Och vi har typ noll skott. Knas. Ja, vi fick skott. 65. I'm gonna go for Benitez. Finns det någon mer ammo någonstans eller? Okej. Kan vi öppna den här? Nej. Hur kommer vi in då? Är vi typ helt fastlåsta? Fire Admiral Benitez. Vi är ju helt inlåsta här ju. Är det någon som... Jag vet inte. Är det någon som ser eller? Öppna dörrarna. Oh my god. Okej, ändå bra. Det är fina. Det är någon här inne. Nice. Det är någon till här, någon bakom dörren eller? Åh! Så, snyggt. Ah, där blir det. Jag bränner mig själv. Oj, jag satte på explosive eller fire bullets på vårt vapen. Det kanske inte var det smartaste, helt ärligt. Det kanske inte var det bästa. Ska vi öppna den här? Har vi någon här eller? Oj! Jag kan inte skjuta någon, gömmer sig där inne. Oj, vänta. Kan vi explosive bullets? Explosive arrows? Åh! Spräng hela stället, my god. Kan vi öppna dörren? Jag kan inte. Release the poison? Nej! Jag ser en grej där, kan vi öppna? Kan vi? Åh oh, nej. Vi måste stänga den. Öppna. Interact, kom igen. Snälla, jag håller på att dö. Kan jag heala? Hila. Öppna. Han gömmer sig där inne. Jag vet inte om vi får hans keycard. Stäng här. Åh, vilket stressuppdrag det är. Men det är ju bossfight deluxe. Så var tar vi sista? Den är där nere. Vi behöver hila snart. Jag kan inte. Okej, öppna den här. Jag har inga med heals alltså. Kom igen. Har vi gjort det eller? Nej, jag kan inte. Hoppa upp. Jag dör fortfarande. Har vi stängt? Nej, men jag trillar ner. Jag får panik. Hila. Jag kan hila. Okej. Okay. Jag vet inte, jag fick någon medkit eller någonting. Hoppa upp. Okej, okay, har vi inte turn off the poison? Har vi inte gjort det? Kan vi... Jag har ingen required. Jag har ingen keycard. Det är en till där. Kan vi komma upp där på något sätt? Vi måste springa runt hela skiten. Jag kommer dö. Jag kommer aldrig överleva. Hoppa upp. Vilken stress. Vi kommer där. Jag tror vi kommer där. Jag kan inte heala mig heller, jag har inga heals. Kan vi... Oh my god, mitt liv. Heala. Jag vet inte vart jag får den där healsen ifrån alltså. Vi hoppar över. Hopp! Kom igen, stäng av. Sorry, vi var borta från gasen en sekund. Vilken stress var det här sista eller? Jag tror det. Han har gått ut. Jaha. Bra försök, brorsan. Okej, vem var det? Var det någon random general bara? Okej. Seems to be fucking dead around every corner here. Wanted Cebuska. Är det någon vi känner igen här eller? Nej. Du kan här vid keycarden, pick up. Okej, bra. Vi har den. Northern, vi är fina borta. Find Admiral Benitez. Vart är han? Låt oss panga Admiral Benitez alltså. Jag är taggad. Här har vi någon dörr vi kan öppna va? Ljuskey. Okej, chilla. Låt oss köra bossfight nu, vänner. Correct medicine. Oj. Det är hon. Oj. Vad gör vi? Vad menar du med trapped? Oj. Oj, tjena bro.
Har vi dem inlåsta eller? If I get the door open, I can catch her. Okay, så att hon gömmer sig där inne. I control room. Okay, you can open my cell in the control room. Vart är kontrollrummet? Åh, stress. Här. Men inte här inne, va? Här, öppna den här. Men var inte hon in i kontrollrummet när hon gick härifrån, eller? Go ahead. Release the fake Yaren rats. Hon har dragit. They will die, just like you. Okej. Okay. It's time to fight. Okej, okay, nu är vi... Åh, nej. Bränn. Oh my god, det där är så... Nej, alla döda. Oh my god, gjorde han det där? Oj, jag skadade ingen på honom. Oj, nej, jag skadade. Oh nej, han är skitbra. Explosive. Oh my god. Spring. Åh, jag springer mig själv. Put out. Ah, det är något här. Jag får panik. Heal. Oh my god. Åh, vilken panik. Min eldgrej gjorde ingenting mot dem. Okej, ta fram det här någon laserpistol då. Skjut med vanlig pistol. Ingen eldskit. Kan vi... Han är stört bra. Okej, fick han. Kan vi få någon key eller någonting vi behöver? If I get the door open, I can catch it. Vart ska hon någonstans? Alla våra broskis blev ju brända av eldkastan där. Åh! Minaya! Oh my god! Okej, krallig. Kan vi få dörrnyckel? Southern Wing keycard. Okej, öppna den. Jag efter alltså. Ladda vapen. Okej, vi har Gries här inne. De har kommit in nu. Vi har Gries som hjälper till här inifrån. Åh, kolla! Det är John Rani. Tjena. Oj! Åh, vänta! Kolla! Skottet! Vänta, hör ni det! Kolla! Låt oss! Alltså, det är det värsta! Jaha, det där gick ju sämst. Sköt sämsta skott där i mitt liv. Vi behöver byta upp en. Det kommer folk därifrån. Har vi några C4? Kasta! Oj, jag råkar springa bort allting. Nice, bra. Skjut. Okej, vi behöver mer skott och mer equipment alltså. Oh my god, vad hon pratar. Jesus Christ. Hon brinner. Nej, det brinner inte alls. Nej. Okej, så. Nej, vi måste ta bort brandskotten från vapnet. De är inga bra alltså. De är jobbiga. Jag tycker inte om dem. Oh my god, det är så många människor. Har vi någon granat eller någonting? Vi kan kasta en autoturret. Det är första gången jag använder den. Jag vet inte bra när. Jag har aldrig använt den faktiskt. Jaha. Ja, den var ju jättebra. Den gör ju gött. Kan du skjuta? Kom igen, titta fram. Tack så mycket. Titta fram du med. Vi har fler där borta. Vi har drone room bredvid oss. Titta fram du. Ja, det är så många fina. Okej, fram SQS'en då. Kan vi... Perfekt. Sniper i huvuden. Han tittar fram. Nice. Fick vi... Okej, hila. Okej. Åh, vad gömd hon där. Hon är. Vi har dragit bort hela vägen. Kolla, hon har gömt sig. Oj, är det en tank som står där? Kan vi ta mer? Plocka ammo. Refill ammo. Åh, drömmen. Åh, ett vapen här. Collect. Vad var det för vapen då? Restock gadgets. Elfjörser. Enters gunner. Aha. Kan vi springa bort dörren eller? Jag tror det. She's holed up in her office. Jag tror vi måste springa ner dem då. Skjuta ner den. Den här ska jag använda. Okej. Hoppa in. Defend Jan, Jelena watch your hacks. Jaha, vi ska skydda den. Jag tror att det ska spränga upp den. Det hade varit mycket lättare, tänker jag. Okej, we need the cannons to destroy the gate. Oj. Är den pang? Är den borta? Main ladda. Den är jätteseg. Eller så vi pajar den här kanonen. Nej, vi ska skydda. Vi kanske ska skydda dem. Okej, vi ska skydda dem, tror jag. Jag tänkte fel. Vart har vi fiender då? Där. Okej, så att kanonen är 100%. Vi ska skydda kanonen. Vi ska... Där kommer fiender. Kan man zooma in eller? Ah, den är så seg på att skjuta. Det är så lång laddningstid på den. Ni ser när den är röd så kan vi inte skjuta. Jag tror jag spamtrycker skjutknappen alltså. Okej, folk där inne. 27%. Defend while she hacks the cannons. Okej, ta den där. Okej, folk där framme. De börjar komma närmare. Skjut. Där. Fick vi dem eller? Åh, nej! Alltså, det... Kan jag använda? Jag kan bara använda primary weapon. Jag har inget annat, alltså. Vad jobbigt. Varför har jag inget annat vapen än primary weapon för? 42%. För kolla, de är här nu. Nice. Okej. Bra spring. Har vi någon... Är det någon som ser någon, eller? De kommer där. Vänta, chilla lite. 3, 2, 1. Bam.
Okej, okay. Cover my six. Jag vet inte vart Elena är någonstans, men jag bara skjuter. Vi har folk här framme, skjut när ni kan. Snyggt. Det är någon som campar där, kan vi få honom? Kom igen, ladda. Nice, det var skönt att vi laddade upp en vanlig liten sån här minigun också som man har på tanken, vet. Som inte bara den här stora tanken. Det var lite, det är lite segt med bara stora. Oj, det är någon som står här. John Ron har honom eller? Ja, John Ron fixade. Alltså jag vet inte, det känns ju bättre att vara utanför kanonen än det här, helt ärligt. Alltså kanonen är inte så bra som man hade hoppats. Okej, jag måste skydda John Ron. Är hon okej eller? Kan jag panga båda två i ett skott? Oops. Jag råkade döda John Ron precis. My god, är hon okej? Är hon... Nej, hon är tokdöd. Hon ligger revivad där alltså. Jag måste gå och reviva henne sen. Okej, skjut. Kom igen. Åh, fick fyra pers i ett skott där. Snyggt, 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 snyggt. Jag vet inte om jag kan hoppa ut i tanken eller funkar. Jag sitter och pangar så länge. 98%. 83% har kan 100%. Hoppa ut nu, hoppa ut nu. Kan vi rädda John Ron eller? Ja, hon lever, hon lever, hon lever. Okej, SKS. Eller vänta, använd den här. Explosive bow. Där, tre pers i det skottet. Skjut från den här. Kom igen, hoppas den funkar. Snyggt. Har vi någon kvar eller? Jag vet inte. Det ser bra ut. A blast from the cannon should do the trick. Okej, okay, vi måste panga. Okej, okay, a blast from the cannon. Okej, okay, vi ska skjuta upp den nu. Vi ska skjuta upp den. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Hoppa in här. Spring upp den. Entrance gunner. Okej, okay, så fort jag hoppar ut, då ska vi tydligen sitta i den. I gotcha. Okej, okay, dörren, dörren, dörren. Bam! Funkar? Jag tror det. Okej, okay. Hon hostar. Hon blir träffad. Okej, okay, skjut. Okej, okay, spring. Låt oss. In. Kötta. Kom igen, i där, vart är hon? Interact. Åh, oh, nej, vem håller hon? Skjut, jag tror jag träffar skitfel, men tydligen så fick jag det. Dödade jag på honom eller? Är det okej? Okay? Adios, Benitez. Jag vet inte om jag tror jag klarar det. Okej, okay, lite konstigt cut. Oj, där är hon! Är hon död eller? Nej, ska vi göra samma medicin mot henne? Oskönt! Oh, couldn't have done this without you, Danny. That's not a smart move. You should cut her down. Why? It's what that bitch deserves. Nej, inte rätt alltså. Good for you. Except the thing about soldiers is there's always more of them. Same mama. Same mistakes. New faces. You're just bitter because your revolution came and went and all you got was a fucking mountain. Enjoy your trophy. Benitez is private stash. Huh? Salud. Enough with the pics. Victory, Danny. I thought I was Bebe Tigre. Nah. Danny Rojas will be bigger than El Tigre. You know why? Because your war will fucking end. Viva la moral! Okej, okay, det verkar som vi lyckas panga den. Jag vet inte varför de hade den här tjejen som gisslan där inne. Det var jätteweird. Alltså, det är lite skum Coronado Prison, Esperanza. Det var lite skum transition, eller hur? Visst var det lite konstig transition? Men, tror jag gjorde det alltså. Han lever. You can see, Mr. McKay. Everything is under control. Good old shakedown. I love it. Did they do it? Who the fuck cares? The Admiral was a lamb. She did not have the stomach needed to deal with the terroristas. I would like you to consider expanding your operations. Are you a legend? Open the cell. With respect, el presidente has a strict... Open it! Känns som det finns något gott i Diego ändå. Did you fight with Santos Espinosa in the 67 revolution? I drove a tank right through the doors of the Capitolio in the Battle of Esperanza. I was there when we took your grandfather. I watched them die. Why did you hate him? The only thing a Castillo has done for Yara is rape our land. And you will do the same thing, Gao. You don't know that. I do! Oh. And if you loosen these chains, I will wrap my hands around your little throat and save Yara from another Castillo! Or you can do your country a favor and kill yourself. Oh, jag vet inte, Diego känns inte så. Han har något gott i sig alltså. Oj. We should have someone look at that mule. It's not mine. Mm.
gud alltså, vilka, det här spelet, Jesus Christ. Så det var one of the legends som var där inne alltså. Military presence has increased. Operation completed. Harpoon. Har de joinat oss nu eller har vi bara pangat henne? Kommandante. 300 XP. Talk to Yelena ska vi göra. Learners permanent racing rims. Vi har låst upp Carlito som lad vehicle så vi kan använda när vi vill. Okej, okay, soft. Carlito. Not yet, but I get the feeling I should be. Yes! Okay, it's on, Danny. Have a drink with me at Chuchi's. It's a bar west of Concepcion Bay and north of Grand Hotel Caballero. You got it, Yelena. Okay, tarpon fishing spot. Vi ska ta en drink. Vi har lyckats paja som sa Navy. Vi har framförallt pangat, vad heter det, Benitez. Lara. Lite, jag hade väl bättre kill på honom alltså. Det kändes lite... La Reina Island, jag har ingen aning, jag bara åker ut dit, det såg ju fint ut. Okej, men så vadå, vi har i alla fall pangat Benitez. Men jag vet inte, jag hade velat ta en bättre kill på henne, såhär lite mer, det var lite såhär, det är bara lite såhär random kill typ. Eller fattar ni, det var såhär skjut i slow motion och sen så bara dog hon, jag typ jag trodde jag dödade någon annan också. Jag trodde det var lite mer rewarding. Jag klagar inte mycket, bara lite. Den jag klagar på att jag åkte ut den här ön helt i onödan, jag vet inte. Det kanske är någon sån här typ efter vi har tagit nästa fight och kommer ut typ hit och segrar. Eller fira. Eller är någon... Jag vet inte. Det känns som det kommer användas i storyuppdrag alltså. Jag har ingen... Det är någonting... Någonting kommer användas för alltså. Jag vet inte vad men... Det känns som det. Jag vet inte. Okej. Okay, talk to Yelena vad vi ska göra nu. Hon borta i... Hon är här uppe. Let's celebrate säger hon. Okej, låt oss. Men jag tror vi får göra det nästa avsnitt med henne. Jag såg precis att det har blivit ett jättelångt avsnitt här. Jag hade gärna velat, men det får bli nästa avsnitt så det inte blir för långt alltså. Det hade varit fett kul annars. Men nästa avsnitt, då ska vi dra och celebrate. Jag vet inte, det känns lite konstigt att vi ska mötas uppe i djungeln. Det känns lite som en, I don't know, någon sorts ambush eller något. Alltså, vi får se hur det slutar. Jag håller tummen att det går bra. Men mina vänner, vi har haft ett fett bra avsnitt. Det har varit jättetrevligt. Tusen tack för att ni kollat. Ni är grymma. Vi syns och hörs nästa avsnitt av Far Cry 6. Tills nästa hand om er, ha en fett bra dag. Tack.